Attention. Hej, vi kommer från Ung Pirat. Ja, höjdpunkten på Dreamhack, vad det varit? Alla människor. Ni har så sjukt mycket människor. Ja, men det är sant. Så det är människorna. Så det är så som är spännande med Dreamhack. För att det är allt från 7-åringar till 45-åringar. Och det är de som har varit intresserade av Ung Pirat. De har liksom varit ungefär den åldersgruppen. Alltså varierande. Allt från 12-åringar till 45-åringar. Eller hur? Ja, vi har kramat 30 av dem. Man får ju väldigt många riktigt kolla, här har vi en Anonymous. Det är lite fans då. Vi har ju liksom platsen. Vår plats är liksom precis vid entrén till V-hallen. Så det är så sjukt många som har kommit passerat som har varit väldigt nyfikna. Och speciellt när vi fick upp våran Makerbot, då fick vi verkligen publik. 3D-printer, asgrymt! Man kan egentligen göra lite bot som helst. Du kan göra den där Lego-biten som alltid fattar det som du var barn. Du bara tankar ner den, gör den och printar fix. Ja, så allting från Lego-bitar till en egen designad datamus. Det är liksom bara fantastiskt att man sätter gränser. Vi har kastat ballonger under alla spelningar. Jag har spammat klistermärken, jag har spammat film. Jag har spammat ballonger. Vi har förklarat vilka vi är. Alla spitsen genom ballonger och färg. Man har varit vaken i alldeles många timmar. Men alltså, det är det som är grejen också med Dreamhack, att vi hör till liksom. Man ska vara säker. Man ska vara hög på koffein från Coca-Cola. Ha, ha, ha.